allihopa, välkomna tillbaka till vloggen. Hoppas ni mår fett bra idag. Jag har inte vloggat så mycket nu under helgen. Eller, jag har inte släppt så mycket under helgen. Men jag har vloggat allting. Det är bara att jag inte har hunnit släppa det. För det har varit så himla mycket här i huset. Vi har liksom försökt fixa till det, ni vet, göra det lite mysigt för oss själva. Lära känna varandra lite mer. Vissa av de som jag bor med har jag typ aldrig träffat förut. Som typ så här, bland annat Amanda Strand. Eller Felicia Aveklev. Jag tog den här helgen för att softa lite grann. Men jag har ju filmat allting. Så jag tänkte att den här vloggen blir liksom en skön så här, samling av allting som har hänt. I så snabba sköna klipp så att ni hänger med, så att ni inte behöver sitta och liksom spendera halva ert liv på den här vloggen. Och är du inte prenumererad så gör det nu! För du kan inte missa det som vi gör här, för det är så roligt! Kolla bara här! Massa ballonger! Hur gick det till? Länk finns i beskrivningen. Right, det är bara att trycka in på prenumerationsknappen. Bli en del av Razer Fam nu. Like video och sätt på den här ringklockan också, för du vill inte missa det. Ni som följer Zaitos vet att han försöker leva i aktiv livsstil. Han försöker kämpa med sin vikt och sådär. Så jag som en god vän som bor tillsammans med honom känner att jag måste hjälpa honom med det. Det är liksom min plikt att försöka finnas där för honom. Så varje gång jag ser godis, eller såhär, varje gång jag ser honom äta godis, eller typ såhär, ser att han inte tränar, så känner jag att jag måste hjälpa honom. Så vi kommer överens om det här. Kolla in. Linus, kolla, vad tycker du? Jävla vad tycker du? Ströv i godis. Ja. Hörru, i godis. Du vet hur du inte vill. Du vet hur du inte vill. Nej. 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 Nej, men hörru, om jag ser dig käka godis, det blir en slap. Okej, bil. Är det din? Bil. Okej, bra. Bra. Bil. Jag vet hur du inte vill, så det är det. Jag vet. Anime. Åh, oh, vad sjukt. Vad nice. Den passar yes. Stil, kan man säga. Fett nice. Det ser typ ut som du när du är in första. Ja, men det är jag. Hallå, varför gjorde du inte munnen där? Vad är det för någon? Kanske gör det sen. Drinking Coca-Cola is casual. Finns inga pajat. Det är så. I morse när jag tog upp. Jag bara, åh fan, jag hade bråttom. Vi hade ju bråttom i morse. Nej, säg, säg. Jag bara, shit, bara gick den sönder här. Nej! Den här. Vad sjukt. Är du säker på att du skulle gå upp bara? Är inte så att du hade en fin kväll då? Man vet inte. Okej, okay, bror, du kan ta min madrass. Ja. Fast det är hos Jesse. Kom, vi gå och ta den. Ja, kom. Lund, ska du bara däcka till mitt rum? Du måste... Asså, alltså, jag dör! Så är det. Jag får slagga. Slagga dig! Jag kan bara lämna den här liksom. Vad gör du, bror? Vad fan, jag vill inte ha den. Var kom? Det här är för fiskmåsen, jag lämnar den där. Ja, det här är det som. Vi ser väl att oj. Vårt hem börjar likna sylbord mer och mer. Brors, jag vet att vi kan ha så här picknick utomhus och ja, så sova här. Fy fan vad bra. Det där är typ fiskmåsarna. Ja, det är alltså det! Vi ställer macka. För 130 spänn. Jag tror jag skulle få en jättestor macka. Daniel, ja? Vad kostar den nachotallrik? 96 kronor. Det här är 96 kronor. Allt blir bra till slut. Om det inte är bra är det heller inte slut. Det är sant, jag ska bara äta min macka och vara glad. Okej, det är i alla fall en lyxmacka, okej? Okay? Vi ska ge den smak. Har ni sett något mer maxat? Kolla, det här är världens minsta brödbit. Kolla. Kolla, jag köper de här på Lidl. Jag får 30 stycken för 5 kronor. Wow, den ser så söt ut. Och ensam. Den kanske vill vara ensam, Daniel, okej? Jag tycker synd om den. Jag tycker synd om mig. Nej. Okej, vi ska ge det smak. Ni ska få en ärlig review. Alltså, fatta att en macka kostar 130 spänn. En macka. Ja, men jag tänkte att jag ryckte till det. Oj. För vad ska jag med här till? Jag tog med en kappa. Det här är sopsteg och det blir klokt när du det går dåligt för tiden. Det... Nej, fan. Lina först. Oj. Killen är dåligt på huvudet, förlåt. Det var inte meningen. Nej, vad gör du med min present? Mannen, den är självlysande nu. Det är det värsta ni åker. Kolla. Det blev fett snyggt. Det här är fett i kostning. Fatta, man sitter och redigerar det här. Det här borde vara Apples reklam. Är du med? Jag har en liten ny kapp på det här, men... Linden är det är fan kappa. Det ser ut som att... Hörru, när du sa att du ska klippa mig, vad menar du med det? Jävlar! Är det okej? Är det okej? Är det okej? Är det jag har sett folk så bränna hår på Instagram. Nej, du kör duktig. Du är så riktigt svält. Svart sopsäck och silvertejp. Så vill ni klippa er och smika? Ni är välkomna. Boka inte tid efter 8, det blir lite så här hårda tag. Och få nackvaxning, det är bra. Exakt, på köpet. Så vi vet inte riktigt hur det här ligger till. Så här, det finns flera hisser här. Det här är värsta huset som vi bor i. Ja,
Vi har pizza till frukost. Jag måste äta bättre. Det är det. Så. Ja, jag vill verkligen ha, men ja, jag har bestämt mig. Har du igår tränat någonting? Helt ärligt, nej. Nej. Bro, vet du vad? Jag har en challenge för dig. Vi gör så här, vi aktiverar våra fans, vi aktiverar Twitter här. Ja. Du lämnar en toppkommentar på den här vloggen. Och så många likes som du får på den här kommentaren på en dag. Så många high fives får du göra. Under hela perioden som vi har. Okej, deal. Är det deal? Det är deal. Är det deal? Vi börjar nu. Okej, gå ner i kommentarsfältet, sajtens kommentarer där. Likea den, så många likes som den kommer få, så många armhävningar kommer du få göra. Okej, deal. Japp, bra. Deal. Kör. Nice. Det är bra, jag är stolt över dig. Det var asjobbigt. Jag vet, det är fett jobbigt. Och jag kommer, jag kommer filma allt. Du ska ha det jobbigt. Jag vill se dig svettas, bro. Hey yo, what's up? Yo, what's up? I'm in Stockholm with AirPods. Nej, bort min andra. Oh, där. Jag är rik, jag är influencer. Jag är YouTuber. Jag är allt. Ja. Vänta, nu får du censurera lite. Oh shit, son. Du, jag har en fråga. Hur ont gör det? Pissont. Jag lovar att när jag gjorde gadd, jag frågade min gadd, kan du söva mig först? För att det var typ inte tillåtet. Sen fick jag några piller så jag vart resten är historia, bitch. Just det, och byxorna. Finns det en så sjukt konstig grej, och det är typ så här att man kan skanna sitt ansikte och liksom typ så här printa ut det i en liten staty. Så jag har inte fått en staty, men jag har skannat mitt ansikte. Och så här såg det ut. All right, hörni, sjukaste, jag ska göra 3D-scanning i mitt ansikte. Tänk så här, mitt ansikte fast 3D-scannat. Och vad innebär det? Jo, jag kommer få en sån här liten grej. Så jag kan typ så här ha på typ så här nyckelring eller så här. Fattar? Mitt ansikte på nyckelring. Mitt ansikte på nyckelring. Vi kör. Jag menar, mitt ansikte på nyckelring. Redo. Så får du välja vilken min du vill, men du får hålla den en minut ungefär. Ja. Ska vi köra sådär? Då kör vi. Där. Samlar vi punkter runt om hela ansiktet och huvudet då. Ska vara som en referens till bilderna som tas. Det vi gör nu är att skulptera runt oss, se ifall vi har missat någonting. Jag tror fan. Har det helt ont eller? Är det ont? Jag tror att slog mig i ansiktet alltså. Är det så? Wow, det här var... Okej, all right. Nu ska vi se hur det blir. Kolla. Okej. Det här är avancerad teknik. Ja, det är avancerad teknik, ja, så att det var lite fel med ljuset, men vi ordnar det. Kan vi ta en till? Ja, vi kör. Okej, vi kör. Vi kör. Hej. Kör du ring med hela huvudet. Jag ska ha det sjukaste ansiktet. Jag ska ha den sjukaste statyn. Nu kör vi. Okej. Hitta zen mode. Ja, hur känns det då, Vlad? Jag kan inte prata. Skratta inte, nej! Nej, det går jobbigare än det. Stick och fan, gå! Känns det bra? Känns det bra? Alltså, den är klockren alltså. Fy fan vad coolt. Den är klockren alltså. Men gud vad hemskt, eller vad här? Jag ska göra såhär quick smile. Wow, det var weird. Alltså mitt ansikte gör så jävla ont just nu. Lyssna. Nej, men alltså sanningen, fett cool grej nu såhär, fattat. Nu kommer jag ha en liten staty på mig själv. Som ser helt, helt retarded ut. Det blir skitbra. Kom nu. Det finns bra dagar och sen finns det riktigt bra dagar. Och idag är verkligen, alltså en blandning av sånt här. För jag är så här fett rött då. Men, kolla. Det är helt städat. Det är helt städat. Jag har varit här och städat allt. Jag har städat allt. Alltså jag är så bra. Nej, jag skojar. Det var faktiskt, vi behövde hjälp. Det kom städerskor och städerskar. Städersmän. Vad fan heter städerska? En kvinnlig städare. Städare. Städerska. Sjuksköterska. Det kommer alltid heta sjuksköterska och flygvärdina oavsett. Ja, men, nej, men städare. Städerska, städare. Det kommer städerska och städare. Okay, jag går med på det. Gud, vad fresh du är då. Ja, men alltså, kolla vad det är. Och sen kommer det här, man. Vad fan händer? Alltså, på riktigt sovit. Jag sover på riktigt 2 timmar, alltså. Jag kan inte visa mig. Tror du att det här kommer förstöra? För mig på Instagram, för mig på Instagram. Vänta, tror du att det kommer förstöra ditt Tinder game? Ja, det kommer det göra. Idag är en väldigt bra dag. Vi har fått sängarna. Kolla. Ni vet, vi har haft riktiga baracksängar. Riktiga asylboende. Bam! Riktig säng! Bam! Asylsäng! Hej, det är till mig nu. Jag vet! Jag ska flytta in i era städfrådet! Här är mitt rum nu. Det här är min roomtour. Jag ska bara ta in min masterbed. Här har vi rummet där allting händer. Här händer det väldigt mycket. All right.
Alltså, det här är ju perfekt. Behöver inte mer. Här händer det fett mycket. Vi har internet, vi har elen till allting. Det betyder att jag är the master. Jag styr hela lägenheten. Hur fett är inte det? Bro, det här är awesome. All right, men vi ses sen så till att wifi fungerar. Nice bro, kom vi går och fixa med sig. Ja, kom. Yeah. Det är liksom inte ett bra hus om man inte kan gå ut och festa allihopa. Och liksom, det är inte så ofta som jag gör det. Men när jag gör det, då gör jag det. Timor, bror, vad hände igår? Vad hände igår? Det här hände igår. Linus, ja? Hur gammal är du egentligen? Jag har aldrig frågat. 94. Du är 94? 25. Ja, det är 25. Mm. Hur gammal är du? Alltså, här i Sverige eller i Kazakstan? Hörru Viktor, du är inga barn här. Varför ska du spela här för? När man tror att livet är väldigt, väldigt bra och så kommer det här. Alltså, det här är så bra, Daniel. Har du sett en större skärm? Jag har sett en större skärm, men jag har aldrig spelat på en sån här stor skärm. Daniel, säg att du aldrig har sett, det kommer vara bra för vloggen. Jaha, jag har aldrig sett en större skärm. Nu kör vi Mario Kart på det. Tror du att du kan ta mig? Ja, det är klart. Varför? Tror du kan ta mig? Det är enkelt. Jag har kört Crash Bandicoot Racing. All right, vet du vad? Ska vi köra en challenge? Den som förlorar kommer få gå ut och krypa under något spel. Ja, jag har gjort det där. Det är fett stelt alltså. Det är det. Okej, ska vi köra det? Vi kör. All right, let's go. Första matchen, Daniel. Ja, men första matchen, det är ingenting. Du säger det, va? Ja, jag säger det. Okej. Jag kom tvåa. Ja, men alltså, två är helt okej, men du vet, att komma etta, det är liksom, det är det som är legit. Men du vet, jag säger det till dig, Daniel. Det var helt fel utmaning att ta mig på. Håller du på med Frasse? Nej. Man, håller du på med Frasse? är det det som är hemlighet? Nej, men oh my god. Alltså, hur många hemligheter har du, tjejen? Alltså, lite. Men Amanda. Och för det första, det är första gången jag spelar spelet. Det är inte sant. Det där är inte sant. För andra, jag har inga glasögon på mig och inga linser, så jag såg inte. Vad då såg inte? Vad fan snackar du om, Daniel? Hörru, vet du vad? Du förlorade. Nu får du krypa under någons ben. Okej. Okay. Det måste vara en sån person som är så här, verkligen kommer bli totalt obekväm, någon så här kostymnisse. Kostymnisse vi kör nu direkt. Ja, let's go. Det som händer nu är egentligen typ så här. Daniel, vad du kryper bort. You piece of shit. I alla fall, det som jag kommer visa er nu var typ så här. Väldigt spontant. Men det var ett fan som ville börja bråka med mig. Så jag tänkte, vem fan är du? Så här var det. Daniel, kolla på den här killen, han ser skitfarlig ut. Kolla, han vill slå. Han vill slå dig. Han vill slå mig. Varför vill du slå mig? Vill du slå mig? Ska vi köra? Hörru, han är skitfarlig. Hörru, kolla, han ger sin väska till sin polare. Vad fan händer? Oh. Vad är det här? Vad är det här? Alltså, han vill slå dig. Okej, kom, vi går ut. Här, ta kameran. Vad håller han på med? Slås mot mig? Tjo. Tjena. Vad är det här? Jag kollar precis på. Det är fight. Hey, tjena, Daniel. Okej, alla gör en ring. Ring. Jag älskar den här. Hörru, vadå, vill du slåss eller? Ja, jag slåss. Vadå, vill du slåss? Ja, jag slåss. Hur gammal är du, bro? Jag kan inte slåss. Daniel, visst jag har fått något som min pappa? Ni får köra nu, 3, 2, 1, kör. Tillåsen för din pappa. Vänta, vad gör du? Vi har tillåtelse. Har du det på vloggen? Ja, det är tillåtelse. Har du på vloggen? Ja, nej, inte i vloggen. Jag kan hålla dig i vloggen. På riktigt, jag lovar att svara. Men ni är redan slått. Okej, men då kör vi en friendly match. Friendly match. Och vi har regler. Vi har regler. Och det är nuddar. Nuddar, ja. Mm, så det blir liksom... Ja, precis. Nuddar. Ja, precis. Så ingen liksom... Nej, öppna händer också. Exakt. Okej. Glöm inte magen. Jag har en bra t-shirt.
En bitch slap, en bitch slap. Oj. Första bitch slapen vinner. Det ska vara en legit bitch slap. Du ska sätta den börja gråta. All right. Börja gråta. Det måste låta, det måste låta. Var det där eller? Lavett heter det kanske. Första lavetten vinner. Där har vi den, där har vi den. Rip. Jag var redan svår, bror. Men du kör en till, du kör en till. Nej. Så du vet att du får ta i. Slå med fart. Men jag vill inte slå så här. Jo, på riktigt. Hur länge har du boxat? Jag har boxat i lite mer än ett år. Lite mer än ett år? Det är inte så mycket. Right. Slå mig. Right. Kör här. Vadå, ska du köra en till lavett? Bra, tre. Lika i första, jag vann andra. När man hör en tydlig lavett, då är det så här, då har man vunnit. 3, 2, 1, kör! Första lavetten vinner. Ninjablad, ninjablad. Håll på dina kinder! Kan man inte slå dig? Den där. Bra. Nice. Dock, jag måste säga. Du slår inte mer sitt. Det var en pik! Det var en pik! Kom här! Ta in han i NJ House. Uppfostrig! Nice. Han förtjänar fan lite sån här bars. Det var bra match. Ja, bra match. Du vet, vi lever för aktiv livsstil. Ja. Så du får lite grejer. Får lite sån här propar. Så här, plocka på dig allt du kan bära med. Vänta. Tack så mycket. Bra match. En Q&A från Vlad och Daniel i somras. All right. Där sa de, vem är bäst på att fightas? Okej. Det är bara upp till bevis. Är du redo för det, Vlad? Ja, lätt. Du måste vara legit. Boxningsring hela grejen. Ja, klubben. All right. Fens arena. Du är längre, men alltså... Snäll! Vlad, säg ingenting. Alltså. Jag tog dig nyss och jag är typ ett huvud kortare än dig. Vad säger du tog dig? Vi hade förmatch. Vad leker du? Okej, men jag fightade dig. Du vann en runda. Ja. Yep. Jag är 14. Jag vet, men bror, du vet om jag skulle låta dig vinna första runden. Alla barn skulle vara emot mig. All right, hörni, och det var det för den här vloggen. Hoppas ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera ifall du är ny här. Och så ses vi i nästa video, Daniel. Vill du tillägga någonting? Jag vill tillägga att vi är också 5 stycken YouTubers här som ni kanske har märkt. Så det finns länkar i beskrivningen. Yep. Följ alla för att inte missa content från det här YouTube-huset. Yep. NJ House for the win! Let's get it! Ses i nästa video. Ha det bra, bye!